Roger, laget har saknat några spelare. Tänkte kolla skadeläget. Vi börjar med Viktor Ekbo. Viktor har påbörjat en hjärntrappa, en rehabilitering för förmodad hjärnskakning. Läkarna har svårt att verkligen slå fast om det är en hjärnskakning eller inte. Men då tar man det säkra för det osäkra och sätter han i en rehabilitering för hjärnskakning. Och den ser väldigt bra ut. Han svarar bra på behandlingen. Så ingen match imorgon med andra ord? Nej, ingen match imorgon. Vi får se senare i veckan. Och Brandon Gormley också saknats någon match här nu. Hur är läget med honom? Han är spelklar. Han gjorde en full träning idag och såg både pigg och alert och hel ut. Så att han spelar imorgon. Tack så mycket. Tack.